utifrån och tittar, va? Det är någonting där, va? Det var det, då var klockan 11:55. Klockan är nu 11:55 och nu kommer de första. Men det är 12:30. Ja, 12:30 ungefär, och nu kommer massa motorcyklar här körande, och då är det, då får alla se upp. Oj, vad ni kör. Många håller alla bilar borta. Gud vad häftigt. Ja, de är så många, vet du. Det måste hålla bilarna borta, vet du. Det är jätteviktigt. Och så många. Ja, ja, de stannar ju lite överallt, vet du. Man kan tro att det är motorcykelstävling. Ja. Jävlar vad de kör, vet du. De nästan ligger ner så här. Ja, ja, ja. Vi stoppar de alla bilarna, vet du, där. De stoppar väl alla bilar här, ja. Ja, det hoppas jag, vet du. Det är jävla fint, vet du. Ja, nu kommer de första där. Du, Jag fick inte med det riktigt. Här kommer den första. Nu kommer den första. Han kör bra, vet du. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det går undan där. Oj, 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 sicken fart han hade. Gärna att det var den första som kom. Han hade gått loss tidigt där. Gärna att nu kommer se. Ja, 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 det är annat. Nu får vi se när det nästa kommer. Ja, ja, ja. Då kommer han nu. 35, 12:35 ungefär kom den första nu, så kommer några stycken. Nu kommer de andra. Jävlar vad, alltså, du vet, de måste ju vara elit här. Ja, det är klart de är elit. Ja, men jag menar han som slog så mycket för. Ja, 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 han är duktig, vet du. Det är klart han är duktig. Vi får se om någon i Girot kommer här, va? Om de är med. De är bara ben lite. Ja, ja, det är klart de gör. Det är ingen från Girot här, vad jag kan se, va. Ja, de kör bra. Riktigt, det är de som tog det från oss, vet du. Värre än det, vet du. Riktigt. Ja, ja. Vad bra. Då kommer de här. Men sen, bilarna kan inte vara med sen när de kör upp till Skatås, va. Här slutar tävlingsklassen. Där slutar tävlingsklassen, stod det. Han är vanlig då? Ja, nej. Vad stod det på den bilen? Tävlingsklassen, ja. Här slutar tävlingsklassen. Ja, det såg inte jag. Men de kommer sedan. Det är många. Det är den yttersta tävlingsklassen som kom där, va? Nu kommer nästa gäng körande. Vad är klockan nu? Den klockan är 12:38. 12:38 är klockan nu när nästa gäng kommer. Vi ser. 12:38, det var inga Girot med där. Där kommer ett gäng till. Skanska. Jag har inte sett några tjejer ännu, va? Nej, nej, inga tjejer. Inga tjejer. Hymer var det. Seko Hymer. Ja, nu är klockan 12:50. Nu kommer nästa gäng körande här. Ja, det var bara killar det också. 12:50 kom nästa gäng, och här kommer en ensam cyklist. 12:50 var klockan nu. Nu kom det ett gäng här. Här är det nog några från Girot med. Skanska. Det var nog några från Girot med där. Skanska stod det på. Ja, klockan närmar sig 1, och här kommer en kämpande cyklist. Ja, nu är klockan lite över 1. Nu skulle de komma här i så. Nu är klockan lite över 1. Nu ska vi se vad det kommer för folk här i klungan. Lite över 1 var klockan. Nej, det är bara killar. Ja, det är bara killar som kommer här. Här kommer det flera körande. Klockan är lite över 1 nu. Nej,
Det är inte lätt att se. Där är en tjej också med. Det var Mölndal CK. Det var nog Vilma det. Ja, Vilma var det nog som kom där med den där CK. Klockan är lite över det. De cyklar ju bättre än de andra. Ja, ja, ja. Det här kommer en dubbelcykel. Hej, hej, hej. Ja, det är lätt att cykla dubbelcykel. Jo. Nu kommer ett stort gäng. Nu vet vi inte om någon är med där utav dem. Jo, jag tror det är tjejer där. Nej, det kan man inte se. Nej, det är svårt att se. Klockan är 10:50 ungefär, va? Ja, då får vi avsluta denna vinterdag ifrån inifrån rutan på denna cykeltävling. Och guide.